Tjena, välkommen till en ny snabb information här. Och nu undrar varför jag är så inte aktiv på min kanal. Är bara för att jag har ingen telefon och redigerar filmer och lägger upp vloggar och sånt. Men så fort jag får tillbaka, så fort när jag får min mobil igen, så jag kommer informera när jag får den. Så ni vet. Så just nu när jag gör video, så förmodligen kommer det bli bara på PS4 fram tills jag får min mobil, okej? Men som sagt, jag vill bara informera så alla vet, så ni inte undrar om jag har slutat med YouTube eller inte. Jag kommer aldrig sluta med YouTube. Förmodligen inte, jag kommer inte sluta med YouTube. Jag gillar YouTube, jag tycker om YouTube väldigt mycket. Som sagt, vi hörs i nästa video. Jag väntar inte innan jag säger peace out där. Jag vill veta, det är typ 40% som inte prenumererar på mina videos. Om du är ny till kanalen, så skriver du hashtag nyprenumerant, så jag vet hur många som verkligen prenumererar på min kanal. Och så kan vi försöka få nya subs, 20 subs, nya 20 prenumeranter inom en månad. Så hörs vi i nästa video, peace out.